Ockelbo. Och min pappa också, Erik Lundgren, tävlar på från 49 till 58 med den här bilen, ursprungsbilen. Men den försvann. Originalet försvann och ja, någonstans i Spanien. Sen som, har ju kvar topparna, du har filmat dem, va? Vi har haft kvar sen han tävlar, han har två uppsättningar, så att vi har sparat en uppsättning i familjen. Och 2014 bestämde jag mig för att nu ska vi bygga bilen, en kopia utav den. Och på nu i 5 år, nu är vi här. Det är en lång resa, men det har gått ganska fort ändå, känns det som. Första gången den är ute lackad? Ja. Jag satte ihop den igår hela dagen, tror jag. Så att den lackades i onsdags. Visst. Men så den är liksom varenda detalj återskapad från... Precis. Vi utgick från en chassi från 1940. Det var det vi började med. Sen allting byggt. Precis allting är byggt. Utifrån foton och utifrån folk som har berättat och så. Vilket historiskt arbete. Men du, berätta också i grunden. Alltså jag gillar ju båtar också. Så att jag vet ju. Men berätta om din familj Ockelbo. För ni har gjort lite olika saker annat än det. Ja. Pappa började faktiskt med skotrarna. Som var ju med i Ockelbo Industriaktiebolag. Han var delägare där och gjorde ju bland annat glasfiberdelarna till huvarna. Ockelbo 300 och med flera. Men sen var det ju glasfiber lite roligt att prova något annat. Så att då kom han in på båtar. Gjorde först den här Lux Futura åt Electrolux. Den här är ju, det var ju mycket speciell, en katamaranstuk på den båten. Sen var det mera, det heter Mobåt, alltså lilla samhället eller byn. Utanför den lilla byn Ockelbo. Mo. Där är jag uppvuxen och där gjorde man även Mobo som sagt, och sen hette Ockelbo Sport och sen var det de här kända T14 och så vidare. DC21, precis. Sen gick pappa bort 67. Samma år som jag är född. Så att jag fick liksom aldrig lära känna honom. Jag var bara ett halvår när han gick bort. Så att den här motorhistorien, mamma har ju pratat mycket om det här. Var ju med på mycket tävlingar och hela den biten. Så att det har ju funnits med mig länge. Men jag ska säga det också, det är en bild på en annan bil också på släpet. Den tror jag att jag har sett en kopia på eller så på någon. Precis. Den är ju... Vad är det för det är Ockelbo Ferrarien då? Eller? Exakt, det är den, det är den andra bilen han byggde. Han göt ju av Uffe Norinders 500 Mondial. Och det är i och för sig ett jäkla tilltag att göra det, men det gjorde de. Och sen gjorde han en form då slutligen som han sen... Tanken var inte alls att serieproducera den. Utan han gjorde en kopia bara för att sätta på ett alfa. Det var en alfa som var bränd som han satt, han gjorde en rörram på och hängde på karossen. Sen gjorde han en till åt en kund som han byggde. Och den var byggd på en Healy 100. Och det är den bilen som är med på släpet där. Den har också funnits kvar i familjen. Så att, men nu är det ju här kul liksom. Men du, vad har du för planer för den här bilen? Jag menar, den här skulle kunna åka runt på bilutställningar i hela världen i 20 år framåt. Men vad tänker du? Ja, nu är det ju motorhistoriska, eller racinghistoriska klubben har ju tittat på den och följt bygget. Jag visar upp den på Gelleråsen och så. Så att de har följt bygget och sen med tanke på att en hel del är ju kvar då. Om man nu hel del kan betrakta topparna, ratten och växelspaksknoppen. Det är ju det som återstod från pappa. Men med tanke på att jag är son då och den ursprungsbilen är bevisligen borta så får den här ärva all historik. Rent racinghistoriskt då. Så att det är jättekul. Och det innebär att jag kan ju naturligtvis tävla historisk racing med den. Och jag kan ju även, i och med att den har varit anmäld internationellt också till någon tävling så finns det också möjlighet att köra internationella tävlingar då. Så du tänker kanske Millimilia och sånt där? Eller? Ja, det är helt... fascinerad utav. Jag var besökt i Goodwood Rival.